Tja! Välkomna till en ny vlogg. Klockan är 11.58. Det är lördag. Jag ska snart åka till pappa. Jag håller på att packa. Så ni får hänga med på det. Blir jag hämtad om en timme. Nu måste jag hitta min väska. Var kan den vara? Undrar om den är där inne. Den kanske är där. Nu får vi kolla. Nej, det var bara massa skit. Är det bara en sak kvar här inne? Där är de! Nu tar vi väskorna och sen drar datorväskan. Ursäkta för dåligt ljus, men ja. Och vanlig väska. Nu är jag packåsna. Ja, så vi börjar med det jag ska ha med mig i klädväg. Det är ett par strumpor, ett par byxor, ett par kallingar, en tröja och ett par strumpor. Så ett ombyte. Denna ska jag inte ha med. Den ska jag sätta på landning så jag kan ha den i skolan imorgon. Här är det jag ska ha med i ombytesväg. Jag ska ha med nattmedicin och jag ska ha med min bärbara dator så att jag kan redigera dels denna videon eller denna vloggen och den som har kommit upp innan. Och sen ska jag ha med extra batteri till kameran. Jag ska ha med laddare till batterierna. Jag ska ha med ännu mer piller som är där nere och jag ska ha med mattebok. Så nu ska jag bara packa ner väskan och sen ska jag checka så att jag har allting med. Packat klart. Sitter och kollar på en liten YouTube-video om DJI Osmo Pocket. Vet ni något om den så skriv gärna nedan vad ni tycker. Hur den verkar, verkar den bra, verkar den dålig, verkar den som en kamera du kan vlogga med. Skriv gärna nedan, jag håller på att kolla på den. Alltså jag funderar på att köpa en ny kamera. Och jag funderar på om jag ska köpa den eller någon annan. Skriv gärna nedan vad ni har för tips för kameror man kan ha att vlogga med. Men både vlogga och spela in annat. Skriv gärna nedan. Så nu har jag packat klart. Allting är nere i de väskorna. Så nu tänkte jag bege mig ner och chilla lite innan taxin kommer. Tjena, nu är klockan 8. Det är söndag. Alltså, jag skulle filma hos pappa. Men när jag kom dit så glömde jag helt bort kameran. Så jag tänker att jag ska fortsätta denna vloggen till imorgon. När jag ska gymma så får ni hänga med på en gym. Och jag redigerade inte videon som jag tänkte att jag skulle heller. Så jag får sätta mig och göra det nu. För att den videon måste ut senast imorgon. Eller senast. Så ni får hänga med på det. Nu ska jag äta en proteinbar. Det får ni bli en salty peanut. Så nu börjar jag redigera. Okej, och så tänkte jag bara tacka för alla kommentarer på min senaste video. Det var roligt att det blev så många kommentarer och att folk verkar gilla den. Så då kommer det fler Nocco-videos. Så nu ska jag redigera så att jag blir klar med det. Så att jag kan hålla kväll. Den blev ju inte så lång. Och jag sitter och kollar på Terios. Han är väldigt bra faktiskt. Men ja. Och nu ser jag att batteriet håller på att dö. Så jag får byta batteri. Så ses vi snart igen. Nu är klockan 10. Och jag tänker lägga mig i sängen. Och kolla lite Wahlgrens värld. Men ni hänger ju med imorgon. Så jag säger godnatt nu. Så ses vi imorgon. När jag ska gymma. Batteriet ligger på laddning. Ett annat batteri så ses vi. Varför säger jag ses vi? Men imorgon är det dags att gymma. Har jag sagt nu typ 5 miljoner gånger. Men ja. Godnatt. Så gott. Ses vi imorgon. Alltså det är något med mig idag. Jag fattar inte varför säger jag ses hela tiden. Förresten. Jag har en överraskning. Som jag ska visa i någon video. En sak som ska komma hem. Det blir nice. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Så ni inte missar det. Men nu ska jag gå och sova. Godnatt. God morgon. Nu håller jag på att ladda upp vloggen. Nej, vlogg. Det är ingen vlogg. Videon sen igår. Nu ska jag gå upp. Och så ska vi äta frukost. Åh, jag är trött.
till frukost. Så här är mina kläder. En tröja från Tommy Hilfiger. Byxor från, jag vet inte, Lee tror jag. Så, perfekt. Klockan är 08.18. Och jag blir hämtad 08.53. Så det är bara att vänta på den. Där har vi Gaston. Nu har jag slutat skolan. Jag ska gymma. Gymma. Inne på gymmet, färdig om bit. Kolla. Obligatorisk Nocco. Det måste man ha. Eller har Fred Lund? Jajamän. Jajamän. Så nu drar vi in i gymmet. Jag är i bilen, händer allting. Jag tänkte ta en Genomax efter gymmet. Klockan är 16.26. Så nu blir det hemfärd och äta, duscha och sen göra läxan. Vad ska ni hitta på ikväll eller idag eller när ni nu ser den? Vad har ni hittat på dagen eller vad ska ni hitta på? Kommentera gärna där nere. Och glöm inte att gilla videon om ni vill se mer gymvloggar. Kommentera tips och tricks. Vad man kan göra på gymmet. Mer än att gymma. Ja. Jag vet, jag sa att vi skulle höras hemma. Men vad fan. Han tar fram en massa korvbröd och börjar äta korvbröd. Och ketchup och senap. Vad fan är detta? Det bara... Först kommer en korv, jag bara, ja. Sen tar han fram en massa korvbröd, se då är det korvbröd. Hör du med ett korvbröd? Nej. Mm. Nej. Vadå att jag ljuger? Ingen bevis. Nej. Men du äter ju nu, det är fan kan... Nej. Ja. Vad mer gömmer du i bilen? Allt möjligt. Allt möjligt. Det förvånar mig inte, snart tar han mig fram. En gris som börjar äta på. Något. Ja, men nu ses vi när vi är hemma, tror jag. Ja, vi får se. Sådär, nu är klockan nästan 6. Jag har kommit hem, jag har duschat, jag har gjort lite matte. Och nu ska vi äta. Nyttig mat, god mat. Det är god mat, men inte jättenyttig. Där sitter Atlas. Fin Atlas, ja. Det är fin. Ja, nu är det bara matten nu då. Ja, tjo! Vi ses när jag är klar. Klockan är 18.12. Okej, så för typ en halvtimme sedan, för exakt en halvtimme sedan, så släppte Anis Dondemina en musikvideo med låten Utanför. Som de gjorde igår. Jag tyckte den lät bra igår. Och nu ska vi kolla här. Eller jag har ju sett den en gång. Men alltså, den är ju fet. Det är kul att ses tillbaka. Alla människor som har tatt. Alla händer man har skakat. Med samma människor som pratar. Så du ringer dem upp på min liv. Har det gått bra för vad kul. Men vad var det då? Visst passade nu. Tack och hej då. Syn på min kul. Ingen trodde på mig. De bara glodde på mig. Den är fett nice. Jag måste säga big shout out till han. Och alltså, han är ju grym på att komma på texter. Och nej, han är grym. Gå in och lyssna på låten. Likea den så att den kommer på Spotify. Måste ha 10,000 likes. Så kommer den på Spotify. Gör det nu. Klockan är 19.10. Jag glömde avsluta vloggen igår. Så jag tänkte göra det nu. Hoppas ni har gillat vloggen. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Så ses vi igen i nästa video. Ha det bra. Hej då.